6281, en bil som köps in för 300 000 kronor sjunker i värdet under första året med 30 000 kronor, vilket är 10% av värdet. Så antingen har vi, från början då har vi 300 000. Och sen sjunker det med 30 000. Eller 10%. Okej. Så A där nu då. Hur mycket är bilen värd efter 3 år som minskningen är linjär respektive exponentiell? Så vi har ju 300 000. Så det här med 30 000. Multiplicerar med 3. 3 år ju. Så har vi 300 000. Så det här med 90 000. Så har vi 21 000. 210 000. 4 där. 4. Ja, 210 000 kronor då. Det här är för linjärt. För exponentiellt så har vi 300 000. Multiplicera med 0,90. Varför det? Därför det minskar med 10%. Så 0,90 upphöjt till 3. Så får vi 300 000 multiplicera med 0,9 upphöjt till 3. Så 218 000. Cirka, är inte det exakt här. 218 700 kronor. Det här är exponentiellt. Och det här är linjär. B. Hur många procent har bilen minskat i värde efter 3 år om minskningen är linjär respektive exponentiell linjär? Så har vi nya värde 21 000. Nej, 210 000. Dividerar med gamla värde 300 000. Så har vi, vad blir det? Med 3, 7 tiondelar. Då har vi 70% som är kvar då. Nu frågan är hur många procent har blivit minskat. Så har vi från 100 till 70%. Den har minskat med 30%. Den andra. ...218 700 dividerar med 300 000. Så har vi 2187 dividerat med 3000. Så är det 0,729. Det är 72,9%. Då har vi 100%, så det här med 72,9%. Då har vi 20, vad blir det? 27,1%.